Vi tar en annan exempel. Annat exempel. Ida placerar 10 000 kronor i en fond hos en bank. Hon är garanterad 12 000 kronor om pengarna står orörda i 5 år. Vilket årlig procentuell ökning motsvarar detta? Betyder att han får ökning då. Det vet inte vi. Så tar vi x. Och hon skulle placera det i 5 år. Så. Jag tror i det här fallet så kan jag kanske berätta lite grann om potensekvation som det är innan det, efter det här. Är lika med 12 000. Så om jag ska gå tillbaka bara i ärende då. Den här är potensekvationer i ärende. Kan jag gå? Här kan jag gå kanske. För en samling här. Det finns som heter. Var är de? Hittar inte dem. De ska vara här. Här är den. Okej, potensekvationer säger så här. Potensfunktioner. Potensekvationer eller potensfunktioner. För att göra en potensekvation, det hela tiden, den sidan, stort sidan, är hela tiden startvärde. Och sen i där är det slutliga nyvärde då. Gammalt värde eller nytt värde, om man säger så, startvärde eller slutvärde då. Och den här x hela tiden är förändringsfaktor hela tiden. X är förändringsfaktor. Och a är hur många år finns. Och det här är konstant hela tiden. Så om vi går tillbaka på den här nu. Så har vi nytt värde. Gammalt värde. Förändringsfaktor. Och hur många år finns det. Nästan, om det de säger inte, det är nästan hela tiden i år. Den där uppe här, eller hela tiden år. Om de säger att det är dag, så det ska vara dagar. Okej, okay. Eller sekunder, eller vad det än var. Men det hela tiden tid pratar vi om. Okej, okay. Så om jag skriver här nu då. Y är lika med. Vi är inte där än, men vi får väl titta. Är lika med. C gånger A upphöjt till, nej, X upphöjt till A. X upphöjt till A. Den här är tid hela tiden. I år om de säger ingenting. Och den här är förändringsfaktor. Den här är gammalt värde. Och det här är nytt värde. Värde. Kom ihåg det. Och det finns redan i er formell blad. Så ni behöver inte kunna utan till. Men ni måste kunna förstå. När kan ni använda dem. Vi har multiplikation där. Vi har exponenter där. Så det betyder att vi måste börja med. Multiplikation först. Så dividerar alla med 10 000. Så får vi den som är 1. Så har vi x upphöjt till 5. Är lika med. 3 där, dividerar med 10, så 1,2. Så tar vi upphöjt till en femtedel, eller femte roten ur. Ni får bestämma vad ni vill använda. Men jag brukar använda på det här sättet. Det är lättare för min del. Så ska vi ta fram min räknare. Så har vi 1,2. 1,2 upphöjt till parentes där. 1 dividerat med 5. Lika med. Så får jag 1,037. Så skriver jag där nu. Så får jag x är lika med 1,037
Och som sagt, som jag sa till er, x är förändringsfaktor, som jag sa här. Det betyder att den här är förändringsfaktor. Men frågan här är årlig procentuellt ökning. Så det betyder att ni ska ta bort 100% där. Alltså 1,037 minus 1,00 om ni vill det. Så får man 0,037. Och i procent det är i procent 3,7%. Ska vi titta på några till då? Förenkla med potenslagarna. Så där. Potenslagarna har vi haft innan. Ska bara kolla om vi kan hitta dem också. Där är de. Kom ihåg dem igen. Så ska vi gå tillbaka där. Då har vi samma. Vi börjar med A. Vi har samma bas. Så det betyder vi har x som är bas. Och vi har en fjärdedel plus en fjärdedel plus en fjärdedel. Det gör potenslagarna. Så har vi x upphöjt till 3/4. Så rationellt exponentiell. Exponent heter det. Rationell exponent. B. Så har vi a upphöjt till x. Det är division, så vi måste ha minus x delat på 2. Och en hel minus en halv, så får vi a upphöjt till en halv helt enkelt. Eller ni kan skriva på det här sättet. Jag skriver på det sättet som är en bok. Alltså x vidare. Alltså det här är en hel minus en halv. Så får vi en halv kvar. Och sen vi har C. I upphöjt till 2. Multiplicerar med 2 upphöjt till 5 ser det. Därför att det finns parentes. Och sen upphöjt till det igen. Så får vi 2 multiplicerar med 2. Så får vi I upphöjt till 4 femtedelar. 2 där är heltal och 2 femtedelar. Så får vi 4 femtedelar. Om ni kommer inte ihåg det så står här 2 multiplicerar med 2 femtedelar. Ni har osynlig ettan där. Så multiplicerar man det täljaren för sig och nämnaren för sig. Så har vi 4 femtedelar. Det. Har vi ruten ur. Aha. Jag ska omvandla den direkt nu. Ruten ur betyder att x upphöjt till en halv. Multiplicerar med x upphöjt till en halv. Om den säger ingenting här, någonstans här. Det måste vara 2, har jag förklarat innan. Så vi har en halv. En halv, en halv. Så har vi en hel, helt enkelt. X upphöjt till 1. Därför en halv plus en halv är en hel.